I den här videon kommer vi att gå igenom det bästa med den nya refrakten, så vi börjar enkelt med huven. Här är avrinningen före. Som ni ser i klippet så är det ju väldigt dålig avrinning, så att vi har torkat av bilen med en torkduk och sen låtit den lufttorka i och med att det var så mycket stående vatten. Men en av de bästa grejerna, det är ju avrinningen. Så vi applicerar på hela huven så visar vi er före och efter. Och en till grej också att tillägga är att den här härdar direkt. Så vi behöver inte låta den ligga och härda någonting, utan vi kan börja spola på direkt. Och kolla vilken avrinning! Och nu visar vi ju bara avrinningen, så om ni har lagt på den här kan ni köra ut i tvätthallen direkt, så ni behöver ju inte spola efter. Kolla vad lätt det blev att torka nu jämfört med innan vi hade någon skydd på. Nu när jag torkar den här bilen, så jag vet inte hur bra det syns på kameran, men det blir liksom väldigt mycket stående vatten i och med att den inte har någon skydd. Och då kan det vara väldigt jobbigt att torka, men då ska jag visa ett tips hur man underlättar för sig själv och även lämnar ett skydd. Så det man gör då är att man duschar några dusch i torkduken. Sådär. Och sen kan man gärna lämna andra sidan ren, eller ren från produkt, så kan man ha den lite som en buffarduk. Sen är det bara att man torkar panelen. Och medan du torkar nu så appliceras ju också refrakten, så att du får liksom ett skydd samtidigt som det torkar. Och det är också skönt om man exempelvis inte har tid att först torka bilen och sen lägga på skyddet, utan man vill göra det samtidigt. Att tillägga sig också att om du vill ha optimalt skydd och liksom maximal prestanda ur produkten, så kommer inte torkstödssättet ge dig liksom optimala, utan det här är främst bara om man vill boosta på sitt skydd lite snabbt och sånt där. Men för optimalast då lägger man ju liksom på torrbil. Och som ni ser blir det ju både enklare att torka av ytan och sen får man ju också väldigt bra avrinning. Jag var nästan lite överraskad själv hur bra det funkade, för att jag trodde inte att det skulle vara så bra. Men som ni ser, bakdörren var ju här där vi försökte torka, och framdörren så torkade vi med refrakt som torkstöd. Men vidare mot nästa tips. Här ser man ju att det är väldigt mycket tvättrepor, som det alltid blir på svartlackade grejer. Det är ju oundvikligt, eller på alla färger i princip, men i alla fall. Den här har ju filleregenskaper, så att mindre såna här tvättrepor hjälper den att dölja. Så vi applicerar lite här. Och sen det kommer ju vara väldigt svårt att se på kameran, men det man framförallt märker är att om man har ganska mycket tvättrepor, kör med refrakt V3 så här, helhetsintrycket kommer bli mycket bättre, så man kommer liksom se så här, fan, ser lite extra crisp ut. Och det är bland annat därför. Men sen de här filleregenskaperna, de tar ju inte bort repor, utan vill man ha bort reporna ordentligt, då får man ju polera bilen som vanligt. Men det hjälper till att dölja reporna. Precis som vår tidigare refrakt så funkar den här också superbra på plast. Så att alla plastpaneler och sånt där är bara att lägga på, så får den ett litet skydd och de blir också lite mörkare och riktigt fräscha. Har man dock väldigt solblekta såna här plastdetaljer eller typ däcksidor, då är Refined mycket bättre, alltså vår däckglans. Men just för såna här plast och vinyl och sånt där, då funkar ju refrakt V3 superbra. Och där hade ni några snabba tips på refrakt V3. Och min favoritgrej med produkten, det är att den är så himla enkel att använda. Så har ni inte testat den, rekommenderar jag verkligen er att testa den. Och ni som har testat den, ni kan ju gärna skriva här nere vad ni tyckte om den. Men annars så ses vi nästa gång. Hej då!